Ja, det tror jag säkert att Kim tycker. Du har slagit fjolårssiffrorna när det gäller antal segrar. Det är väl alltid, det är alltid skönt. Ja, såklart. Det är ju bra. Vad tycker du om året? Det har varit ett roligt år. Jag har kört roliga lopp och fina hästar och sådär. Så att, nej, det har varit kul. Bra folk och så har jag haft att göra med. Nej, det har varit ett skojår. Du, vi hade Sibylle Tinter hos oss i Solvalla TV inför tävlingarna. Hon sa att du hade meddelat att han vaknade på rätt sida idag. Ja, men det kändes så. Han var inte så mycket crazy utan mest boy i värmningen. Och det var nog bra för den här som tydligen har lite nerver och så. Så att, ja, det kändes fint. Och sen fick han ett jobbigt lopp där det var lite ryckigt kört och sådär. Men avgjorde på jättebra sätt. När började du få segervibbar då? Hela tiden, men det är klart att här någonstans varvet 900 kvar så såg jag väl för att det, ja, det är helt omöjligt vad det ska vara upptaget i döden så varenda jävla loppen kör. Så att det, men ja, han var jätteduktig i hästen och löste den då. Är det så det känns ibland att det mesta går emot eller? Nej, inte så, men det är en hård sport med massor med bra hästar och det är sjukt för det är ju så jämna lopp så att det är alltid många som känner sig manande och så att det, ja, det var skönt att han var klart bäst här. Annars brukar man ju höra att det alltid är ledigt i Dödens. Ja, precis. Det är en gammal sanning, men det är ju verkligen inte så längre utan nu är det snarare kört om man inte sitter i ledningen eller Dödens. Så att, ja, det gick ändå eftersom man kunde slinka ner där och få ändå vila till halva sista sväng eller någonting. Så att, jätteduktig häst och verkligen kämpa och stå i och gjorde sitt bästa. Vältränat och välstyrt. Stort grattis, Kim. Tusen tack.